Kring 2 miljoner såg premiären av Masked Singer förra veckan. Och igår var det dags för nya kända personer att göra entré. Och ännu en deltagare var tvungen att ta av sig masken. Och då såg det ut så här. Pernilla, är det mamma eller har du ändrat dig? Det var väldigt mycket som stämde på min mamma, tyckte jag. Men det var också det där med karusellen och det var ju Lennart Hyland. Och jag vet ju en som har jobbat med honom och jag tar det på rösten. Jag tror att det är Siv Malmkvist. Okej! Vem är det då? Hallå! Det är Kristina Schollin! Ja, det var ju Kristina Schollin som var fåret i Masked Singer. God morgon och välkommen, Kristina. God morgon, god morgon. Ja, men berätta vilket äventyr det där var. Ja, absolut. Ja. Men jag är ju van att bära mask nu. Jaha, så det är därför jag har det här. Vill du att jag ska demaskera mig? Ja, tack. Jag vågade inte fråga. Nej, jag går omkring så här hela tiden numera. Du har blivit van. Jag tar... Ja, men då lägger vi den där. Jag precis. Lägger den där och så tar jag av det här. Och det där så, är ju nu hej. Är jag demaskerad. Mycket bra. Hej, hur mår du? Trevligt. Mår du bra? Jag mår jättebra. Ja, men vad härligt. Det var ju jättekul att se programmet igår, Kristina. Det? Och det här var ju en stor hemlighet för alla. Det var så hemligt så jag visste knappt själv att jag var med. Jag var så hemlig även för mig själv. Så att... Men Hans måste du veta om. Ja. Han visste förstås. Han var den enda. Ja. Men det var inte jättelätt att lura Pernilla? Det var väldigt svårt för hon är så nyfiken av sig. Och särskilt när det gäller vad jag har för mig för någonting. Så hon frågade hela tiden. Nej, men varför kan du inte komma då? Vad ska du göra? Ja, säger jag. Jag jobbar. Nej, men vad jobbar du med? Hon måste veta allting vad jag har för mig. Så att, det var väldigt, väldigt svårt. Hon hade ingen som helst aning att jag skulle vara med. Nej. Men hon gissade ju lite grann. Jo, men det är klart. Du är hennes mor. Det är klart man hör kanske någonstans. Men hon var lite osäker. Hon landade ju också i sin Malmkvist. Ja, hon gjorde ju det. Vad kände du då? Jag tackade. För att hon trodde att jag sjöng lika bra som Siv Malmkvist. Det tyckte jag var härligt att höra. Ja, härligt. Kristina, hur har den här resan varit då? Det har ju varit repetitioner förstås. Ja. Helt i smyg. Ja, absolut. Med visir och med alltså täckelse över och allt vad det var för någonting. Ja, det har varit så mycket hemlighetsmakeri. Och dansarna som dansade runt mig, de hade ingen aning om vem de dansade med. Så till och med för dem så var det en hemlighet. Och den här fantastiska kostymen då? Ja. Det måste ju ha varit varmt söt. Där uppe. Ja. Men det var jättevarmt. Jag kan ju inte rekommendera att ha ett sånt där fårhuvud på sig, det kan jag säga. Det var smart drag där att ligga på en schäslong. Sådär. Ja, det var ju inte min idé. Jag vet inte varför de tyckte det. Men jag skulle ju vara lite diva. Och jag sjöng ju om diamonds. Diamonds are a girl's best friend. Ja, så är det. Och då skulle hon ligga på en divan och vara diva. Ja, vad roligt. Det låter som att du gärna skulle göra om det ifall det kom en ny chans. Nej, inte. Nej, det tror jag inte. Alltså det roliga är att jag fattar egentligen inte varför jag sa ja. Nej, varför sa du ja? Nej, men alltså jag har sagt nej till Let's Dance under årens lopp och jag har sagt nej till vad heter det här? Inte så mycket bättre utan när man sjunger. Så ska det låta? Så ska det låta, ja. Mm. För att jag tycker inte om att göra bort mig nämligen. Och jag tycker att man ska vara duktig på att dansa, man ska vara duktig på att sjunga och hitta låtar. Men, så jag har sagt nej. Men när det här kom så tänkte jag så här, det här är precis vad man ska göra i dessa pandemitider. När allting bara läggs ner och man gör ingenting. Och det var så galet så att jag... tänkte jag, ja, nej, det här måste jag hoppa på bara. Och det visade sig att det var väldigt, väldigt, väldigt roligt.
Så kanske inte igen, men du ångrar inte en sekund. Då har jag ångrar det. Inte att jag var med. Och jag är glad om jag inte gjorde bort mig. Ja, det gjorde så du verkligen inte. Det gör ni sällan i familjevalgen. Ja, det var roligt. Kristina, det är påskafton. Ja. Hur brukar ni fira? Vi brukar fira i Spanien. De senaste åren så har vi inte varit hemma i Sverige under påsken. I år så har vi firat, eller så har vi varit hemma hela vintern, vilket är ovanligt. Och nu ska vi fira påsk med två av sönerna och tre barnbarn. Nej, men titta, är det ditt bord här? Det här, ja, jag har förberett. Eftersom jag skulle vara här på morgonen så förberedde jag det där igår. Vad fint. Har du fått lite hjälp av barnbarnen eller är det du och Hans som har färglagt? Nej. Ja. Men det är så jättefint. Så det är många som kommer på besök. Ja, jag plockade fram påsksaker och ja, det är det. Mm. Och det är skönt för både du och Hans har väl fått första sprutan i alla fall. Vi har fått första sprutan och dessutom har vi haft corona, en väldigt lindrig sväng. Och så har vi antikroppar så att jag tror att vi har ett ganska bra skydd. Vad skönt. Mm. Hur är planen framåt då? Vet ni om ni kommer kunna flytta ner till Spanien igen inom kort? Nej, vi kommer inte att komma dit förrän till hösten. Tidigast. Nu är ju sommaren och då är vi ju alltid i Sverige. Så att det är skönt. Så det har varit Men vi var ju där nere när det var lockdown. Verkligen alltså. När det var igenstängt allting. Vi fick inte gå utanför vår grind för att det var munskydd på hela tiden. Och man fick bara gå ut om man skulle handla mat eller gå på apotek. Jag tror många här hemma inte riktigt förstår hur det kan vara på andra platser. Nu hade vi det förvånansvärt bra. Eller vi var privilegierade så tillvida att vi hade en trädgård att vara i. Mm. Och vi kunde till och med simma i poolen så småningom. Så ni hade det ganska bra ändå? Ja, vi även hade om det var lockdown. Jättebra. Härligt. Och vi klarade av vårt äktenskap också. Det har prövats några gånger under vissa Men saker. Jag tror att det är så att det är väldigt många som har det svårt i pandemitider. När de tvingas vara in på varandra och ja, väldigt många som kämpar. Det har varit väldigt svårt. Alltså. Och då tror jag att sådana här program gör mycket ute i stugorna. Så tack snälla Kristina för att du valde att vara med. Tack. Det var ett ljuvligt program hos dig igår. Och glad påsk. Glad påsk.